Kroppsspråk. Ett spännande språk. Ett språk som vi faktiskt litar betydligt mer på än de mest kloka ord. Så därför i den här videon ska jag ge dig 3 bra kroppsspråkstips. Så häng med! Hej! Cecilia här, skådespelare, teaterpedagog och föreläsare. I den här videon ska jag ge dig 3 bra kroppsspråkstips. Hur du kan använda dig av ditt kroppsspråk. Och är det så att du gillar mina tips så blir jag jätteglad för tummen upp. Och om du prenumererar på min YouTube-kanal. Är det så att du har några frågor och funderingar så skriv antingen ett mail till mig direkt på info@ceciliagranqvist.se eller skriv en kommentar här i kommentarsfältet. Efter videon så ger jag dig länken till mina 7 bästa talartips. Men häng med nu! Tips nummer 1. Ja, det handlar om att röra på sig. Att våga röra på dig. Väldigt, väldigt många av oss, kanske speciellt oss nordbor, vi får lära oss att vi ska vara stilla. Inte röra på oss för mycket. Det är störande. Men ett stilla och lätt då också stelt kroppsspråk, det blir en stel kropp i stela tankar. Och det blir väldigt tråkigt att lyssna till. Dessutom så vill vi gärna se, vi vill se händer. Det inger förtroende. De berättar. Händerna berättar. Så våga visa händerna och våga röra på dig. Så blir det betydligt bättre och trevligare att lyssna till. Tips nummer 2. Det är bli vän med ditt kroppsspråk och hitta din stil. Om jag kopplar det till mitt första tips, att våga röra på sig. Ja, där är vi ju olika i temperament. En del är lugnare i sitt temperament, andra är lite mer energi. Och det ska du få vara. Men det är skillnad på att vara stel och hålla igen än att vara lugn och stilla. Så hitta det. Gör inte våld på dig själv, utan bli vän med ditt kroppsspråk. Det är tips nummer 2. Där får du kanske pröva dig fram. Röra på dig och känna efter. Det som känns bra för dig är också oftast det bästa. Och så var det tips nummer 3. Och det är take it until you make it. Kroppen. Kropp och knopp, det hör ihop. Så är det så att du känner dig lite missmodig, så sätter det sig gärna i kroppsspråket. Det sätter sig i kroppen. Och ja, du får ju inte kanske den trevligaste utstrålningen, men du signalerar även till dig själv. Så det blir lätt en ond cirkel. Så ta hjälp av ditt kroppsspråk. Bara det här att sträcka på sig och att le. Känns mycket bättre. Så använd ditt kroppsspråk för att påverka ditt tillstånd. Ett tillstånd, det kan man förändra genom 3 saker. Det är den fysiska kroppen och det är det mentala, vad du tänker. Och det är till exempel musik, hur du känner. Och här är kroppsspråket fenomenalt. Så. 1. Våga rör på dig. 2. Hitta din stil. 3. Fake it until you make it! Jag hoppas att du har nytta av mina 3 tips. Och tycker du att det är bra så ge mig gärna tummen upp. Prenumerera på min kanal. Sprid i sociala medier. Och kontakta mig med frågor och idéer och tankar. Så blir jag superglad. Och är det så att du vill ha fler tips, så kan du också ladda ner min PDF med mina 7 bästa talartips. Länken kommer här.
Vi ses snart igen och tack för att du vill lyssna och se på min video. Hej då!